Så är det. På tal om Fredrik då, Strage, välkommen hit. Tack. Vi ska få höra mer av er sång senare, men nu vill vi prata mer såklart. Vad tycker ni om, hur upplever ni hela den här valnatten och rörelsen? Jag hoppas det blir spännande. Ja. Eller hoppas det blir mer spännande än jag tror att det blir. Ja. Det menar att du tror att Hillary kommer vinna? Det skulle förvåna mig om hon inte gjorde det. Men det finns ju som vi har sagt andra aspekter på det, för att om Hillary vinner så undrar man ju verkligen vad kommer Trump säga. Det känns ju som att han har oerhört... Det finns ju risk att han bara säger att han inte erkänner sig besegrad. Jag hoppas att det inte blir spännande. Det ska vara jätteskönt. Ja, men det, som, det rädslan som finns i USA och i republikanska partiet är att Trump ska uppmana till någon slags uppror i sitt tal och säga att det här går vi inte med på nu, inte beväpna oss, kanske är väl dramatiskt, men nu mobiliserar vi och gör någonting av det här och sätter upp oss. Det finns också rykten om att han ska starta en egen tv-kanal som ska konkurrera med Fox, så att han skulle kunna ha det som grej i sitt tal att imorgon klockan 9 gå in på TrumpTV.com så börjar vi där. Och att behandla sitt tacktal som en trailer. Vi ska säga också, du uppträdde ju i en Bernie Sanders t-shirt tidigare, kan se den där. Bernie som de flesta vet säkert det, men han var ju kvar längst i racet mot Hillary och står till vänster om Hillary. Men nu ska de samarbeta och sådär. Men tillhör du dem, nu är inte du amerikansk medborgare, men som känner att fan, jag tycker inte man ska stötta Hillary. Nej, jag tycker absolut man ska stötta Hillary. Alltså, Hillary eller Trump, det är liksom, det går inte ens att jämföra, tycker jag. Men den här köpte jag innan Bernie var ute ur racet liksom, och tyckte att han var absolut bäst. Bernie är fortfarande relevant. Och där har vi The Future is Female, den är mer Hillary tillvänd. Lite mer allmän generellt. Fredrik har någonting helt annat. Don't blame me, I voted for Bush. Det här är en genuin 90-talströja från Monica Lewinsky-skandalen ungefär. Det syftar alltså på George Bush den äldre som förlorade mot Clinton 92. Jaha, så då var det så här, det där hade inte hänt. Exakt. Om han är... Här ligger tidningen Vibe som är väl, jag vet inte hur det går för den nu, en hiphop-tidning, men den var inte stor. Den är inte lika vacker som den var i maj 1999 då det här numret kom ut. TLC eller vad vi har? Vibe var den stora hiphop- och soltidningen och TLC var med. Vi har även intervjuat Lauryn Hill, Mobb Deep, kända rapartister. Så när man bläddrar lite i den så hittar man sen det här reportaget. Money Bus Player. Oj då. Det här var alltså... hyllningsreportage till Donald Trump som handlar om varför han är en så stor idol för hiphoppare. Men är det då för att många hiphoppare antar jag kanske kommer från dåliga förorter och inte har så mycket pengar. Drömmen är då att liksom göra cashen som han har gjort, eller? Det här var ju på 90-talet, då hiphopen gick igenom en ganska materialistisk fas och verkligen hyllade ganska rå kapitalism. Och Donald Trump var en symbol för en sorts rebellisk, upprorisk kapitalism. De tyckte att han var ingen vanlig företagsledare. Han sa fuck you till andra företag. Han byggde skyskrapor och satte sitt namn på dem. Bling-blingig var han ju. Definitivt. Alla rappare som intervjuade här berättar att de är otroligt imponerade. Vilka är rapparna som hyllar honom? Framförallt var han polare med Method Man från Wu-Tang Clan. Inkluderade ett telefonsvararmeddelande från Donald Trump på en soloskiva. Det gjorde även Prass från Fugees som gillade Trump. Men framförallt gillade de honom som en symbol. Och så sent som i fjol kom en låt som heter Up Like Trump med Race Remurd, en ung amerikansk hiphop-duo. Jag tror vi har någonting om det är Method Man här som vi kan bara lyssna på. Det är alltså ett telefonsvararmeddelande som Donald Trump har lämnat till honom och det tar han med på sin soloskiva för att visa att de är polare. Vi lyssnar på det då. Hey Method Man, this is Donald Trump and I'm in Palm Beach and we're all waiting for your album. Let's get going man, everybody's waiting for this album. End of message. Det fanns ett till också, vill du lyssna på det också? Ja, det är alltså på Prass skiva. Prass. Jag är britt! Ja, vi lyssnar på det också. Sämre uppkoppling där för Trump. Den som han var allra bäst kompis med var Russell Simmons som startade skivbolaget Def Jam. Mm. Och han säger så här i artikeln att det enda problemet med Donald Trump är att han inte riktigt förstår hiphop-slang. Vi sa till Donald att han var the illest man alive och han ringde en doktor. Vi sa att han var the shit och han sa fuck you too. Sen skriver journalisten Nancy Jo Sale så här. Om Bill Clinton som Nobelpristagaren Toni Morrison hävdar är den första svarta presidenten, så kanske Trump, enligt samma underliga logik, är den första afroamerikanska miljardären. Oj.
Jag tror inte riktigt hon tycker så längre, men han representerade något annat på 90-talet. Ja. Och det visar ju återigen att han verkligen är en opportunist. Mm. För det hiphopen älskade, hans fuck you-mentalitet, att han inte bad om ursäkt, är exakt det som de vita väljarna gillar nu. Men jag tänkte, måttlösheten. För jag tänkte just säga det, jag läste om boxaren Evander Holyfield som var stor på väl 90-talet också, kom efter Tyson. Och han beskrev hur han, att när han hade vunnit och tjänat massa pengar så ville han skapa ett hem som såg ut som Four Seasons, det vill säga med marmor och stora kristallkronor. Och att tydligen är det vanligt med väldigt mycket så här, sportstjärnor i USA att de vill ha det här Trump-idealet som är kanske alltså, för tankarna till något slags billigt Versailles eller något. Tycker ni bygga ett sånt? Ja, vi får se. Jag funderar på det. Du har funderat på det. Du, hur är det innan ni kom in här idag så hade ni instagrammat ut att ni stöttade Hillary och fick mycket kritik, eller hur, av era internationella fans? Vi var ganska chockerade. Uh-huh. Alltså, vi trodde inte att så många av våra fans var pro-Trump. Men nej, det var väldigt många. Var det så? Ja, så det fick i sociala medier då, på Insta exempelvis. Ja, de har sagt helt avskyvärda saker. Nu läser vi ju alla kommentarer. Men känner ni att är ni så oroliga? Eller så att det känns, alltså, fan, förlorar vi massa lyssnare? Vi pratade med Fred lite innan om det, att det kanske säger någonting om att våra musik verkligen har nått ut i USA. Jag kan låta bli lite imponerad, för det känns väldigt äkta country på något vis. Ja, och countryn är ju väldigt traditionell. Mm. Den är ju det. Mm. Men det här är ingenting, ni har ju turnerat runt USA, så har ni märkt någonting sånt här? Att, Nej, alltså, vi får ju inte politiska diskussioner med de som kommer till konserterna. Nej, så brukar liksom, eller, men vi tänker på något sätt att folk fattar det ändå, att vad vi står för. Liksom, ja, jag tänker det över våra låttexter, men de kanske inte lyssnar och bara, men det är fina stämmor. Ja. Det är väldigt, folk är väldigt försiktiga med att sticka ut hakan politiskt. Det klassiska exemplet är väl basketspelaren Michael Jordan, som de ville att han skulle stötta någonting som var en afroamerikansk kås av något slag, rörelse. Och då vägrade han göra det, och hans motivering var Republicans buy shoes too. För han sålde sina Nike Air Jordan. Mm. Och att liksom, det är jättefarligt. Fair enough! Ja, men det har ju varit när typ Dolly Parton sa först att hon tyckte Hillary var en jättebra kandidat. Och nu har hon gått tillbaka och sagt att hon är galen. Liksom. Ja. Att hon vågar inte. Och när Dixie Chicks gjorde det, fick ju betala ett extremt högt. Ja, det har hänt det i countryvärlden. Liksom. Man har insett att man kan inte säga någonting. Även en av de största countrystjärnorna, Loretta Lynn, har även förklarat att hon stödjer Trump. Mm. Och hon har ju varit, hon är ju kompis med Barack Obama och har varit i Vita huset och besökt både republikanska och demokratiska presidenter. Mm. Under, men sen 70-talet i alla fall. Men finns det någonting kvar av det idag? Att hiphopartister idag stöttar Trump? Nej, det, egentligen finns det bara en. Azealia Banks från Harlem. Ja. Det snackades om Ja Rule också, om man nu är hiphop. Ja Rule dyker ofta upp i diskussioner och har sagt konstiga saker. Han kanske inte riktigt räknas längre som en stjärna. Okay. Men Azealia Banks är definitivt en stjärna. Hon sa i våras att hon ska rösta på Trump eftersom Donald Trump är ond. Och Amerika är ondskefullt och behöver honom för att fungera. Det är oklart om hon med det menade att hon egentligen föraktar honom. Men sen sa hon också att svarta i USA har i decennier röstat demokratiskt utan att det har hjälpt. Ja, han säger ju gång på gång, för övrigt ska jag säga först, Ja Rule har tydligen gått ut och endorsat Hillary. Men tack ändå. Tack ändå. Vem fan bryr sig om vad Ja Rule tänker? Ja, men det är ingen, inte ens hans familj bryr sig om vad han tycker. Alltså, Hålla ändå en väldigt bra låt. Ja. När den här tidningen kom, 99, var Ja Rule väldigt, väldigt stor. Så han, vi ska inte dissa honom för hårt. Som artist kan han lite underskattad. Låt oss minnas Ja Rule från 1999. Men är det, ni sa det själva, ni är ganska opolitiska eller håller er ifrån det där. Är det... Då kanske det är undertext istället, som att säga att folk borde fatta vad vi tycker. Vi är inte helt opolitiska. Jag skulle säga, vi har ju en låt som på min första skiva som var väldigt kritisk, den är lite för kritisk kanske, till religion. Väldigt liksom, hård artistlåt. Så om man lyssnar på den så, då har vi inte grävt så djupt i vår katalog. Nej, kanske. Det har vi. Vi kör inte den heller. Spännande när ni kommer tillbaka ner i Texas och i Tennessee nu. Vad som händer. Ja, verkligen. Men vi har inte spelat där nu sen Trump. Så hela den grejen. Det var ju länge sedan nu, så att... Vi vet inte riktigt hur det skulle kännas att vara där. De kanske tänker på ett bandnamn som en förbandslåda för att make America great again. Att man kostar om nationen och bygger upp stoltheten på nytt. Finns det någon oro att tänka precis Trump tar någon låt av er? Vet du. Det hade varit... Ja, men det har ju hänt. David Cameron använde inte vår låt, men han sa att han gick ut med i press och sa att han gillade oss. Och kom till vår spelning också. Hur kändes det då? Ja, du bodde i England. Jag bodde i England, ja. Så jag hade ju många vänner där som tyckte att han använde oss för att
framstå som en människa istället för ett monster då, tyckte de liksom. Han var ju på en annan nivå än Trump i alla fall, som man slår fast. Åt det bättre hållet. Ja.